Kjæresammens, det er Isak og Jonte. Yeah. Og vi kjører til online på X-Force. Yeah. Og det her er antagelig en del 3, for jeg tenkte bare med serien online på X-Force, eftersom... Ja, X-Force er ganske rolig. Ja, men noen ting vi gjør da. Men det er ikke så rolig, men... Særskilt da man har typ et byggprosjekt, 2 stykken. Ja. Dette er jo mest ditt projekt, men... Ja, men liksom... Vi gjør det enda tillsammans. Ja. Og om ni inte har sett förra delen, så gå och titta på den. Och ja. Om ni inte har sett första delen, så titta på den första. Är det nog bästa idén? Vi kommer hålla på så till... Till stycklar. Online på X-Force online. Del 560 bara. Om ni inte såg del 1. Nej, men det är bara nu för att vi håller på, liksom, på med ett. Nu har vi ett projekt. Vill man liksom inte missa. Och det här är då det så kallade projektet. Inte, du vet där du grävde ut i golvet. Vad ska vara där? Stone slabs, men det har jag så det är lugnt. Det är jag också. Men vad ska vara det andra, där du inte grävde ut eller? Alltså, det var bara det att jag grävde ut, sen kom jag på att jag var tvungen att hämta trä. Så allting där ska vara stone slabs. Okej. Okay. Jäklar. Sen du börjar med inspelningen. På 2 minuter har jag 1, 2, 3, 4 stacks trä. Logs? Ja. Vad har du för yxa? Effektivitet i UV. Nice. Jag hade typ ett slag till på den på, idag. Så stod jag i Sims 6 på fram och i level 12 så vet du, gjorde jag den hel igen. Level 12? Ja. Det var så bra ju. Jag vet. Eller nej, det var level 6. Nej, 14 och sånt. Same shit. Oj, nu feil jeg da. Vänta, nu har jag... Oh, förlåt, den hör tillbaka. Det hörde du ju. Inte. Nej. Okej, okay, jag hoppas inte man hör för mycket i videon då. Vadå? Jag vet inte, det är något som syns. Det är min dator. Ja, skitsamma. Okej, nu gick det bort. Skitsam. Men alltså, hur kunde detta bli fel? Jaha. Jag måste nysa. Åh, nu är jag tillbaka. Jag måste nysa. Vad är det nu då? Åh, nu är jag tillbaka. Alltså då. Ja, det är pollen ute nu. Och jag är lite... Jag har inte så mycket för pollen, vet ni. Om man säger så. Mm. Ska jag börja fylla i glas, tycker du? Men där uppe, är det inget jobb där uppe? Alltså, jo, men det ska jag fixa. Det väntar vi med. Ska jag sätta i glas då? Vänta. Kan du då? Bra. Fast där ute ska vara typ som en utkiksplats eller något sådär, så att där ska inte vara någonting. Då ska bara vara staket. Men där jag typ har byggt dem, då jag har byggt de rutorna som jag tyckte var coola. Ja, där ska vara glas, ja. Ja, fortsätter jag. Hoppas glaset räcker. Jag är inte säker, men... Let's hope. Men... Tänk så lätt det skulle varit med fly. Nej, men... Mm. Nej. Det är inte lika roligt då. Nej, men det har varit jävligt lätt. Faktiskt.
går jag ner här. På nästa först. Jag ska ha 6 stacks med wood innan jag sticker tillbaka. Okej. Får se vad jag skriver innan 33. Spelat in 6 minuter. Ja. Det kommer antagligen komma typ 3 videos nu. På en dag. Eftersom det har kommit så lite videos. Så behöver ni inte titta på alla på en dag direkt. Då kan ni titta på dem lite. När ni känner för. Men alltså jag tycker ändå en kvart att spela in en lagom för. I alla fall inte jag. Jag orkar inte titta men, på videos som är längre. Nej, liksom det. De livestreams, men alltså typ. Allt har att orka inte titta på så mycket Hunger Games. Nej, för de är så långt har jag början. Jag, det gillar jag med sådana som är uppspeedade. Mm. Fast Samsung gillar det, så. De flesta gillar det i alla fall när jag gjorde en uppspeedad så ville de helst ha vanlig. Ja, de vill se från grunden. Man behöver för liksom då är liksom live commentary också så. Ja, det är roligare i och för sig, men det är bättre fast jag tycker att själva uppspeedningen är så, det känns så skön. Men liksom där man typ oh shit orkar alltså men liksom hur går sten och sånt bara drrr. Det går så snabbt. Och där är du, jag tyckte det var typ en zombie eller något. Jag har gjort jäkligt, alltså du hade kunnat ta bort ditt vatten lite. För här ska fixa screenen du. Det är lite ironi i det hela, där kommer en zombie lite efter här. Lalalalalal. Ja. Usch, så jag landade i vattnet då. Man borde ha något sätt man kan komma ut på sen. Det är det jag håller på att göra nu på vägen. Mitt vatten rinner inte. Jo, det är så. Lagg lite eller något. Ingen aning. Jaja. Awesome. Där är Jonte, Hugo. Han hugger dirt. Förresten, har du trä? Alltså inte mycket. Nej, för jag har 6 stacks logs. Men alltså det räcker till det. Just det, jag behöver ju bara glas till detta. Det är inte så konstigt om det räcker. Kanske. Jag ska bara kolla en sak på min single player. Gör så. Och sen ska det vara facklor också. Och jag har fått reda på att jag har haft så. Jag är ju, kommer du ihåg när jag byggde mitt sånt andra projekt, Grejsemois? Vadå? Det andra tornet typ. Mhm. Ja, alltså, ja, det är ja. Alltså bara det där kol och sånt. Mm. Jag gick till mainstaden och så hade jag typ 30, nej inte 30 men typ 20 stacks kol eller något. Eller, okej, fönstren är klara nu. Nu kommer det inget mer vatten. Det ser så coolt ut när en Minecraft-gubbe bygger. Zoomar in, Jonte. Oh shit, 2 creepers på ditt tak. Du menar det bredvid eller? Menar du den? Ja, det är en typ stenbyggnadsgrej som är sen. Ja, jag ska gå upp i den. Lady. Ja.
Skeletons. Ok, dette golvet, altså det stör mig på med stone slabs. De är snygga, men alltid när man typ bygger golv så typ ibland åker de ner. The creeper, det stör inte mig, fattar du? Jäklar, de har börjat typ blåsa iväg en riktigt. Båda vi plugget mycket. Ja, det är det jag menar, de har typ... De har liksom särskilt gått till han som fick eller uppdaterat Minecraft och sånt och bara sagt att de vill ha en liksom lite speciellare förmåga. Du menar Jeb? Ja, jag vet inte fan vad han heter, men jag... Ja, det ska väl komma en ny uppdatering snart, ska inte det? Ska det? Jag vet inte, jag tror det. Jo, skulle det komma hästar och åsnar med uppdateringen? Nej, det är något jag har saknat, hästar faktiskt. Ja. Då får du döpa en till Debandy. Ja, och en till Undis. Vad heter han? Undis. Det heter min andra häst. Ja. Har du två hästar? Eller, ja, man kan säga det, fast den Undis, den är mammas. Ja, det ska vara sån. Vad finns? Ja, för jag har typ byggt den för stor för att ha bara en, liksom. Okej. Okay. Ska vi köra ett extra långt avsnitt, eller? Är den klar efter det? Nej. Nej. Jag ska bygga uppe på toppen och så ska det vara en våning till. Då kör vi typ 2-3 avsnitt till. För vi ska typ... kapa av här någonstans. Ska vi göra ett avsnitt? Eller ska vi, ett avsnitt? En typ... Ja, vad man ska kalla en våning till. Okej, okay. Nice. Fast, alltså nu hittar jag inte Faithful. Faithful? Ja, alltså... Default. Jag har inte en Faithful. Men ja, detta avsnitt börjar tyvärr också gå med sitt slut. Jag inte... Redan? Fort. Ja. Startar 33 nu är 47. Så, nu behöver vi stone slabs like hell. Jag har lite, men... Ja. Det är slut för detta avsnittet. Så jag vet inte om vi spelar in ett till nu, jag vet inte. Så ja, annars gör vi det en annan gång. Eller hur? Ja. Yeah. Vi har ändå spelat in 3 nu. Så ja, tack så mycket för att ni kollade på detta avsnittet. Och ja, kommentera, gilla, prenumerera och allt sånt som är så bra. Så ja, ha det bra, så ses vi i nästa video. Jag ska säga hej då. Hej då. Hej då.